Ja, definitivt. Det här är ju en riktigt het potatis i svensk politik, brottsligheten. Samtidigt så håller partierna överens om en ganska många olika saker. Till exempel har det skett en rad straffskärpningar de senaste åren. Och en sak som alla partier är överens om, det är att det behövs fler poliser i Sverige. Regeringen har satt upp ett mål om 10 000 fler poliser från 2016 till 2024. Och enligt polisens egna siffror är man uppe i 6 000 nya poliser nu. Men ni kan se här den gula kurvan, civilanställda. Det har ökat betydligt mer än vad de utbildade poliserna gjort här. Den blå kurvan. Samtidigt så har vi ju en annan kurva här som är riktigt intressant, och det är ju poliser per 100 000 invånare. Och där ser vi att det är nästan oförändrat de senaste åren. Och det beror ju på att Sverige har haft en ordentlig befolkningsökning också de senaste åren. Tyvärr är det så att Sverige har stora problem med den grova brottsligheten. Och här ser vi dödsskjutningarna i flera europeiska länder, och Sverige sticker ut ordentligt här per miljon invånare med den röda stapeln. Och tittar vi på tidsperspektivet under flera års utveckling, så ser vi att Europasnittet, ja, där har ju dödsskjutningarna minskat. Samtidigt som Sverige tyvärr har gått i motsatt riktning och ökat. Och tittar vi på alla avlidna i dödligt våld, inte bara dödsskjutningarna, ja, då ser vi att då ligger Sverige närmare mitten här bland de europeiska länderna. Men på tidsutvecklingen så har det ju minskat här i Europasnittet, samtidigt som Sverige har ökat de senaste åren. Och det här med den grova brottsligheten, det handlar inte om pensionärerna, det handlar inte om kvinnorna, utan en väldigt tydlig grupp. Det är män och det är unga män. Både de som utför det här våldet, men också de som drabbas. Och här har vi 20-29-åringar som har dödats i skjutvapenvåldet. Och titta här, Sverige sticker ut ordentligt på den här bilden. Och en sak där de svenska partierna är ganska splittrade, det är när det gäller straffen för de unga brottslingarna, de unga grova brottslingarna. Där skiljer sig partierna åt en hel del. Ja, de som drabbas av gängkriminaliteten, det är ju inte minst de som bor i de så kallade utsatta områdena. 61 stycken till antalet. Och ni ser här på kartan väldigt mycket i Stockholmsområdet. Även Göteborg och Skåne, men också städer som Växjö, Borås, Linköping, Örebro, Uppsala och Borlänge. Flera platser här i södra Sverige. Det är faktiskt över en halv miljon invånare som bor i de här utsatta områdena. Och de skiljer sig lite grann från övriga Sverige. Andelen invånare här med utländsk bakgrund, hela 74%, jämfört med 25% i Sverige som helhet. Och det är flera olika faktorer som skiljer här, till exempel boendeformen. Hela 76% i de utsatta områdena bor i hyresrätter, mot 30% i Sverige som helhet. Och svenska politiker, Sverige överhuvudtaget, även media, har sneglat väldigt mycket på Danmark när det gäller både utsatta områden och kampen mot brottsligheten. Och de utsatta områdena i Danmark har mycket likheter med Sverige. Det är hög arbetslöshet, invandring och kriminalitet, samtidigt som det är låga inkomster och låg utbildning. Och när det gäller Danmarks utsatta områden så har man fokuserat mycket på brottsbekämpning, kombinerat med att göra de här bostadsområdena attraktivare, till exempel genom att helt enkelt riva en del utsatta områden. Och när det gäller Danmark som helhet har det varit mycket fokus på hårdare straff för gängkriminella, även för skjutningar. Och en sak som danskarna också har satsat på, det är så kallade visitationszoner. Det handlar alltså om att polisen utan konkret misstanke kan visitera vem som helst inom geografiskt avgränsade områden. Och det här är en fråga som splittrar de svenska partierna.